Vi är till TV och ska få en exklusiv intervju med två medlemmarna i The Nameless Cookie Killers. Hur kändes det att spela idag? Bra, det kändes bra. Vi var mycket bättre än förra gången. Ja. Vi spelade tre låtar den här gången. Förra året spelade vi två låtar. Så det var... Hur går du och glömde din grej? Det är konstigt. Okej. Vad var det bästa med den här spelningen idag? Att jag inte just spelade fel. Ja, vi spelade inte fel och jag var i alla fall inte alls lika nervös som jag förra gången. Nej, det var inte lika nervös. När man sjunger på scenen så var det bara... Och liksom de här trummisarna som var innan oss, de gav ganska mycket uppmärksamhet. Så efter de hade gått så stod det ju redan massa människor där. Så de lyssnade på oss också. Eller några gick, men inte annat. Vad är era nästa spelning? Det vet vi inte. Finns man där i Antonio? Ja, vi hoppas att vi inte spelar där. Det var kul. Det var kul med sms-tavlor, man fick sms in sen. Det var kul innan och efter och ja. Mikael, vet du vilken datum det är? För förra året var det 20 september och idag är det 19 september. Det är 20 och 21. Så är det på Världskulturmuseet. Men själva Peace Day är den 21. Kan inte vi få spela den? Man kan kolla. Det skulle vara jättekul. Det skulle vara jättekul. Okej. Då får jag springa iväg och kolla det, så tack jag för intervjun. Ja, varsågod. Hej då.